24 hour business camp är över för den här gången. Och det är ju sorgligt, men samtidigt lite skönt. Eller vad säger du, Ted Valentin? Nej, det är bara sorgligt tycker jag, men... Helt rätt. Du byggde ju ingenting i år. Vad är grejen? Nej, jag tänkte faktiskt... tidigare år när jag har varit med och arrangerat och försökt bygga samtidigt, så jag har inte hunnit prata med någon och inte hunnit liksom snästa av alla journalister och allting som har kommit. Så tänkte jag att i år så ska jag faktiskt passa på att försöka vara lite trevlig. Så att jag får bygga nästa år igen. Några favoriter? Några riktigt sköna projekt härifrån... förutom juryns val då, Silar.se, som vi strax ska prata med. Ja, förutom dem så det fanns ju jättemycket spännande saker, men om jag ska välja några av mina favoriter så Beeper tyckte jag var jättehäftig, att man liksom pip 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 vart i andra människor. Snorlucken tyckte jag verkar väldigt lovande. Jag har inte jättebra koll på marknaden där, men just att man lägger upp en liten widget på, alltså modebloggare som lägger upp bilder på liksom coola kläder, och så har man en liten widget som man kan köpa liksom liknande kläder som ja, den här coola personen har på sig. Det känns extremt stor marknad där. Social Dekal kändes ju också så här extremt, den vill man ju se lite mer av också, men det känns ju extremt relevant. En sak som jag skulle gilla med den, alltså det är att man har en dekal, business owners har en dekal på sin lokal. Så att man kan likea dem på Facebook genom att till exempel då lägga sin NFC-mobil liksom vid den här dekalen. Där skulle jag säga samma sak fast med checkis då, att man säger, men checka in här, lägg telefonen här så checkar du in på den här butiken. Det känns extremt häftigt. Riksdagstransparens tyckte vi var väldigt imponerade att de hade kommit så långt. Det känns som en jättebra grej liksom. Slutligen, vad ville du se mer av? Vad vill du se mer av nästa år? För ja, det är klart du ska göra det här igen, eller hur? Ja, det hoppas jag verkligen att det blir kanske ett årligt återkommande event nu. Det har varit lite från och till, men nu tror jag att det skulle vara grymt om det blev ett årligt återkommande event. Och vad jag skulle vilja se mer av generellt är väl typ den här att det finns en internationell potential. Jag är lite förvånad att silar.se hade en .se-adress när man har en liksom prata engelska på sajten. Så att jag vet inte om man kanske inte ska säga silar.se, man kanske ska säga silar.se. Eller? Silar.se. Ska vi ta det som en naturlig övergång och prata med vinnarna av juryns val, silar.se? Jag tycker ni ska presentera er. Ja, jag heter Ingmar Edsborn. Jag jobbar till vardags som utvecklare på MyNewsDesk. Och jag heter Johnny Strömberg och jag är designer på MyNewsDesk. Var det här en väntad vinst? Faktiskt inte. Det känns som att det vi gjorde var lite för experimentellt egentligen för att vi skulle vinna. Hur har det gått för 24 timmar och bygga någonting på den tiden? Det är ju lite tufft. Har ni sprungit på något kul, någonting tråkigt, någonting fantastiskt på vägen? Berätta lite om hur det har varit. Det har väl gått överlag, det gått ganska bra ska jag säga. Vi hade ett så här svart hål innan som vi kände så att vi skulle använda en fysikmotor i JavaScript som vi inte använt tidigare. Och det var verkligen så här, det är lite farligt på 24 timmar att ha en helt ny grej. Så där, men... Är det någonting som har gått illa eller krånglat eller bara brakat med? Ja, vi kör Rails och som jag är designer då, så funkar såklart inte miljö på min dator. Men annars har det bra. Hur löser du det? Vi har inte löst den. Men jag är designer, så jag är designer istället. Men det gick ganska bra. Vi räddade ut det bara någon timme. Sådär. Sen kan vi börja jobba med... Ja, för min del kan jag börja jobba med grafiken och liksom släppa fysiken. Ni kommer ju få presentera på internetdagarna nu. Hur tänker ni kring det? Hur ska ni plocka upp den här bollen? Ja, det är en bra fråga. Vi ska försöka göra som Ted sa, lite mer internationell prägel kan vi säga. För vår tanke var lite där att vi hade ju... Alltså det var mest domänen, vilken var ledig. Först kallade vi Durkslag, så här, Durkslag var upptaget. Så här, Silar, ja Silar.se, det är samma grej liksom. Så att, men vi har inte snackat igenom det här internetdagen än, men lite mer internationellt än plan i alla fall. Vad gör ni nu? Vad gör ni i eftermiddag och vad gör ni imorgon? I eftermiddag kommer jag nog sova. Vi kom hit utan att ha någon kod skriven överhuvudtaget och bara en idé om vad vi vill göra. Sen så imorgon så kommer vi nog och trycka på och få klart de sista bitarna på plats så att det här kan gå publikt på riktigt. Grattis till vinsten och lycka till hörni.